De är iväg. Invändigt ett Bechamel som ser ut att behålla ledningen längre ut i banan. Fyran Zeta Kronos, sex Sweetens. Däremellan även två Star of Miami, tre Konrads Rödluva. Invändigt ett Bechamel, två Star of Miami, ny ledare. I andra spår tre Konrads Rödluva via tredje, sex Sweetens. Ner i kön fyra Zeta Kronos galoppade vi för sju Musikton Värn. Hur svängen med två Star of Miami ledningen. Nu finns åtta, finns sex Sweetens i andra spår upp till första fem. Med två Star of Miami ledningen 500 km tiden 09,0. Star of Miami med lucka till utvändigen sex Sweetens med på innern ett Bechamel 12 Deep Punch Blue Line. Perfekt placerat två i andra spår, tre Konrads Rödluva där, tredje ytter för 10 Global Vintage. I Dennis rygg 11 Adorable Lady på innerspår nu, fyra Zeta Kronos. Med i klungan 8 Indiana Bok och långt ner till 7 Musik Don Värn. Svensk travox med 1200 meter till mål. Ari-Pekka Packanen, han tränar Star of Miami, sulken Micka Fors, 1000 meter, kilometertiden 12,6. Först i andra spår, sex Sweetens. Med i Dennis rygg, tre Konrads Rödluva, med i ledarryggen, ett Bechamel. Längre ner i andra spår, 10 Global Vintage, 11 Adorable Lady på innerspår, 12 Tipans Brewline, 4 Zeta Kronos. Ledande två Star of Miami, par längder till utvändige, 6 Sweetens. Där bakom tre Konrads Rödluva, på innen ett Bechamel. Vi är ute på långsidan, två Star of Miami, 6 Sweetens på utsidan. Attackerar en bit över banan, gör nu tre Konrads Rödluva med i ryggen, 10 Global Vintage. Två Star of Miami under press av utvändige, 6 Sweetens. Där finns i spåren tre Konrads Rödluva, mellan nästar nu även 12 Tipans Broline. De här är i utgångna svängen, Star of Miami, Sweetens, Konrads Rödluva, ut i spåren, 12 T-Punch, Broline. Nu är de här vid upploppets början, invändigt Star of Miami, här kommer tre Konrads Rödluva. Kopplar ett grepp här med dryga hundringen till mål, det gör hon. Rödluvan, Konrads Rödluva före Star of Miami. Ridén, Kihlström, Konrads Rödluva! Diskvalificerad nummer 1, Bechamel, Johan Untersteiner. Diskad 1.